Transformers Classics Astrotrain. Ja, jag har ju pratat om att det finns några rötägg i Classics-serien. Tyvärr så tycker jag att Astrotrain är en av de här rötäggen. Jag är inte nöjd med hans robotutförande. Det känns som någon dålig plastleksak tyvärr. Tråkigt men sant. Här ska han föreställa en rymdfärja. Man ser tydligt att hans tåg han kan ju bli tåg också, som sagt. Han är en triple changer. Flygplan, robot och tåg. Hans vapen är placerat här under, så det är schysst att man kan ha med honom där. Men ja, tråkigt men sant. Jag är lite besviken på det här modet, men det är som det är. För att göra han till en tåg då, så lossar man här. Snurrar runt på den där och bara hakar ihop då. Jag ska se om jag får. Den här ska man sära ut sådär. Och så ska man haka ihop de här ordentligt. Nu ska vi se, det är någonting som tar emot. Så. Sådär. Så, nu ska han alltså föreställa tåg. Helt okej. Han är nytt modernt tåg. Jag tycker att det är lite kul att de har sparat den här delen faktiskt. Det känns som en liten Generation 1-referens. Så att, ja, helt okej. Alltså sådär. Jag ska se om det, ja, han kan ha sin pistol i tågmode om man vill. Från tåg då så kan han bli robot. Och det här är egentligen den enklaste vägen. Sära på de här ska man bli hans armar. Ut med vingarna. Lossar på den. Upp med den. Haka fast den här bak. Så. Här är scenen hans armar. Så. Och det här är det jag tycker är dåligt med modellen. Du ska få ut armarna härifrån. Så. Sitter de på typ, vad ska man kalla det, som en glidskenor. Så man ska liksom få ut den en bit. Sådär. Och sådär. Jag är som sagt, jag har sagt det förut, jag säger det igen. Jag är inte riktigt 100. Jag hade varit nöjd om man kanske kunde snurra runt den här biten som jag håller i. Den här kan kunna snurra runt den så att den kom ur vägen. Men nej. Så, just det. Hans huvud sitter här. Det fäller man ut. Så, och så tillbaka med den här. Drar ut fötterna på han. Särar. Och man går upp. De här snurrar man runt. Och hakar i här. Det finns ett litet hål som den här ska ner i. Där, så. Så. Och så. Och sen är det bara att ta hans vapen och pressa ner. Så där. Ja, jag är inte helt nöjd med honom. Om man jämför med, om man ställer honom här med sina polare. Så just det, så vit han ser ut. Så. Och ja. Så han känns inte lika. Jag förstår att han lider av brister. Alltså alla triple changers har alltid lidit av brister på grund av att de just kan bli 3 modes. Så det är alltid något mode som har lidit av det. Jag tycker att det är synd att själva robotutförandet som är så pass viktigt ska behöva lida av en sån grej. Från en skala från 1 till 10 så ger jag honom bara en 5. Vilket i mina ögon är en ganska dåligt betyg.
Mycket på grund av att det blir mycket grejer som inte ser okej ut. Axelskydden, jag gillar inte riktigt dem och jag gillar inte den här delen heller. I övrigt, alltså ansiktet ser helt okej ut. Gula ögon, ingen light piping överhuvudtaget, men man kan inte få riktigt allt. Han känns inte riktigt som han passar in bland sina kamrater här. Han ser inte lika bra ut. Han hamnar oftast typ långt bak när man ställer upp figurerna, bara för att han inte ska synas så mycket, i alla fall hos mig. Tråkigt, jag hade lite mer förhoppningar på honom faktiskt. Jag hade honom som Generation 1-figur när jag var liten och var jättenöjd med honom och tyckte han var skitfrän. Men trots att de lyckas hålla honom hyfsat lik sitt klassiska jag, så är jag inte nöjd med honom. Samlar man på Classics så ska man självklart köpa honom, absolut inte det. Men det är kanske inte ett på den högsta prioritetsköpen om man säger så. Men ja, mer än så är det inte med den faktiskt. Ja, Transformers Classics Astro Train.